Ja, jag hörde om smällen, svarade Hallberg. Det blev inte mycket kvar av de stackarna och bilen blev väl bara smulor, antar jag. Sant, så sant, men hur som helst var det ett blindspår, en återvändsgränd. Jag var nämligen övertygad om att Torrsjöns närhet till Gröndal, den plats där de grävde torv, var avgörande. Ni förstår, jag var övertygad om att de hade gömt dynamitstavarna från Björndammenbygget där och att kronojägmästaren upptäckte deras gömma på Hedmossen och därför blev han skjuten. Men så enkelt menar ni inte att det var, sa den gamle mannen vid årorna. Just så. Jag fick min uppfattning ifrågasatt redan då gubbarna vid Grässelberget påpekade att vi behövde se utanför vårt område efter den skyldige och börja med Sundins vid Sigsäter. Sundins? Han lyfte på stråhatten, lät handen torka svetten i den fårade pannan och satte hatten på plats igen. De är 3 pojkar och Sundin själv, så vem är det som ni misstänker? Ingen till en början, men efter att nästan ha blivit överkörd av en motorcykel på vägen från Hedmossen och det skick gården var i, så undrar jag om inte en av grabbarna Sundin är intressant i sammanhanget. Vem det är säger jag inte. Hallberg log, men pekade sekunden senare mot flötet och hans ansikte förvreds till oigenkännlighet. Vidman! Flötet! Det är hugg på gång! Flötet guppade upp och ner några gånger och ringarna i vattnet slog ut från flötet och blev större och större innan de försvann. Inget hände på flera sekunder och jag drog upp flötet. Masken var borta. Småabborre, tusenbröder, agna om och i med kroken. Här vet jag att det finns stora baddare, sa Hallberg ivrigt. Jag gjorde som han sa och väntade. Hur kommer det sig att det inte finns en fru Sundin vid Sigsäter?